Veckans V65 går på Halmstad-travet. En omgång som ser faktiskt lite öppen ut. Vi har mycket, mycket varmt. En liten, liten bris. Det är alltså knappast någon vind alls. Banan är snabb. Värmen och hästarna, ja, hästarna tar inte något stryk av den här värmen. Vi har en omsättning som är på 20,9 miljoner kronor. Vi har faktiskt nästan 35 grader varmt och jag tycker inte att det skulle vara skönt att sitta i solen där. Det är alltså 35 grader i skuggan. Strukna hästar på V65 i avdelning 4. Där startar inte nummer 5 Allen Me, och i den femte avdelningen startar inte nummer 1 Sir Teamer, nummer 7 Brand New Kid och nummer 9 Misty Drew Junior. Dags för start V65 1 över 2140 meter och det är klass 1 hästars försök 1. Favorit är nummer 1 Tycho Kalmon som körs av Thomas Urberg, står i 22 på tian, alltså för en spelad tia får man 22 kronor. Andra hans favorit är nummer 6 Crisp som står i 2,40. Den här nummer 6 Crisp gillar ledningen, så jag har känsla av att Stig och Johansson kommer försöka ladda från start. Bråkar ner i fältet gör nummer 12 Secret Mountain, men det ser ut att galoppera Crisp innan det kommer fram till starten och missar helt sin start. Favoriten nummer 1 Tycho Kalmon ska han då kunna ta emot dem utifrån. Galopp också för nummer 5 Dave Staro. Galopp blir också för nummer 9 Fonette in i första kurvan. Kan det bli rörigt där bakom för de andra nu? Som andra häst följer nummer 2 Secret Lover. Secret Lover får bakom sig nummer 7 Chick Ross. Bakom ledare nu är det nummer 8 At The Wire. Så ger sig nummer 4 Applegate iväg ut i spåren. Vi har kört där de första 500 som går efter 1,19. Andra hans favoriten Crisp nummer 6 är näst sist i klungan. Bara bakom den nummer 12 Secret Mountain. Ja, så förstås den stort galopperande nummer 9 Fonette. Favoriten nummer 1 Tycho Kalmon alltså i ledningen. I ett ganska så behagligt tempo. Det är nummer 11 Big Cat som har gett sig väg upp. Och kommer upp snett utvändigt. Nummer 8 At The Wire i det andra paret. Favoriten får, tycker jag, bestämma alldeles för mycket där framme. Det är ingen körning alls. Där kör vi första varvet som går på 20,5. Vi börjar sista varvet. Där med favoriten nummer 1 Tycho Kalmon i ledningen. Har då nummer 11 Big Cat på utsidan. Bakom sitter nummer 8 At The Wire. Utan på den nummer 4 Applegate. Invändigt sen nummer 10 Turnero med Secret Lover nummer 2 på utsidan. Så följer också Chick Ross nummer 7. Även Fonette, den som har galopperat, har kommit fram invändigt som fjärde häst. Andras favoriten Crisp är fortfarande näst sist. Bakom den är det nummer 12 Secret Mountain. Nu blir det attack, den första riktiga ifrån nummer 2 Secret Lover ut i tredje spår. Första 500 på sista varvet går nu klart mycket snabbare. Det går efter 1,17. Det är Chick Ross som också följer med. Nummer 7 ut i spåren. Den är fortfarande i ledningen favoriten, som ser mycket, mycket bra ut när det är 300 meter kvar. Kan väl Thomas Urberg som kör titta där ut och ser att det är inte någon riktig anstormning bakom. Det är Chick Ross nu till den första attack och så sticker favoriten undan. Men ja, Thomas Urberg vill nämligen inte släppa ut Tommy Hané som sitter där bakom, för att At The Wire nummer 8 är den enda som har något kvar. Och där får han luckan, men det är alldeles för sent. Favoriten nummer 1 Tycho Kalmon och Thomas Urberg vinner en mycket, mycket säker seger. Ledning från start till mål, det var ju nästan inga problem någon gång under loppet. Sista varvet gick efter 1,15,5. Tycho Kalmon travade kanske lite illa runt sista kurvan, men jag tror nämligen är så att han har en lång och grov gång. Det är därför det ser lite konstigt ut. Men hästen är ju enormt fin och har ett mycket, mycket fint och starkt driv i steget. Och det blir ju en säker seger till slut.
Favoritseger genom nummer 1 Tycho Kalmon i den första V65-an. Tvåa blir nummer 8 At the Wire och trea nummer 7 Chick Ross. Oddset 2,25. Platserna 15, 31, 26 och segertiden 1:18,1. V65 börjar alltså med en etta. Strukna hästar avdelning 4, där startar inte häst nummer 5. Och i den femte avdelningen inte hästarna 1, 7 och 9. Värdet då efter den första avdelningen är 1-kronaspelet 42 kronor och på 70 öres 29 kronors värde. V65-2 som är stordivisionen. Över 2140 meter, favoriter nummer 3, Elaine Adel och Stig H. Johansson. Men jag tycker det här verkar ett mycket, mycket öppet stordivisionslopp. Så här kan det nog kanske hända lite saker. Andrahands favorit är nummer 6, Antriska, körts av Holger Bengtsson. Som står i 6 gånger pengarna. Här är hästar som inte har varit med på V65 så mycket. Någon enstaka har varit med. Där kommer vi iväg. Favoriten tappar riktigt mycket ifrån sitt tredje spår. Det är nummer 1, Selina Wild, som är snabbast ut före nummer 5, Kim Way. Galopp blir det för nummer 9, Speed Victoria, och nummer 11, Bolets Nicole. Galopp också då för nummer 8, Candy Wind, in i första kurvan. Och som andra häst är nummer 6, Antriska. Innanför den är det nummer 5, Kim Way. Så följer nummer 2, Willes Tin. Därefter är också nummer 7, Lady Broadway. Favoriterna har hamnat långt, långt ner. Har tappat en 25-30 meter när vi har kört de första 500 där. Som går efter 1:17. Det har varit en riktig öppning det. Som sjätte häst följer sin invändigt nummer 12, Elaine Nalan. Har sen nummer 4, Friberg, närmast. Vi är i galopp igen för nummer 7, Lady Broadway. Nummer 11, Bolets Nicole, har blivit hängande ut i tredje spår. Så följer också bakom nummer 3, Elaine Adel, långt ner som sjätte för åtten. Och häst följer nummer 13, Sorbas Girl. Men det är nummer 1, Selina Wild och Örjan Kihlström i ledningen. Där man kör där första varvet som går på fort, lite under 18. 17,5 kan vi säga närmast då. Har på utsidan nummer 6, Antriska. Bakom sitter då nummer 5, som är Kim Way. Utanför den är det nummer 2, som är Willes Tin. Därefter följer sen invändigt nummer 12, Elaine Nalan. Elaine Nalan har utanför sig nummer 4, Friberg. Nästa par invändigt 15, My Lady Star, med favoriten nummer 3, Elaine Adel. Nummer 1, Selina Wild, står faktiskt i 6 gånger pengarna. Försöker favoriten glida ut till attack. Men det är fortfarande i ledningen Selina Wild, men får tryck av nummer 6, Antriska, där som går starkt. Första 500 på sista varvet där. Går efter, ja nu går det lite långsammare. De där 500 meterna gick bara på 19,5. Det är galopp också för nummer 4, Friberg, måste det vara, ja. Attack då för nummer 3, Elaine Adel. Bakom den smyger då nummer 14, Little Spring, med som kommer fort här ute i fjärde spår. In på upploppet nummer 1, Selina Wild. Det är Antriska på utsidan som gör ett mycket bra lopp. Och så kommer då nummer 14, Little Spring. Och de är 4 hästar sida vid sida. Little Spring får greppet. Antriska försöker svara på insidan. Så galopperar nummer 1, Selina Wild. Men det är nummer 14, Little Spring, som har greppet. Så kommer också att vinna. Nummer 14, Little Spring, vinner knappt tycker jag före nummer 6, Antriska. Det kanske till och med blev lite hårt sista biten in mot mål. För att, men nummer 14, Little Spring, var nog först i mål. Nummer 14, Little Spring, går här i ryggen på favoriten nummer 3, Elaine Adel, runt sista kurvan. Men in på upploppet styr Roger Grundin ut till fjärde spår. Rycker av huvan för hon ska lyssna och höra de andra hästarna plus Rogers mackningar.
In på upploppet kommer hon mycket, mycket fort. Elaine Adel är med men är lite trött här. Nummer 6, Atriska, gör ett mycket, mycket bra lopp ut i dödens. Så galopperar nummer 1, Selina Wilt. Och nummer 14, Little Spring, får greppet. Men nummer 6, Atriska, försöker kontra. Men nummer 14, Little Spring, och Roger Grundin har greppet och håller det helt perfekt ända fram till mållinjen. Och det blir nästan ett huvud för den här segern. Resultat V65-2. Seger till nummer 14, Little Spring. Tvåa nummer 6, Atriska. Och trea nummer 3, Elaine Adel. Oddset 6,64. Platserna 20, 21, 17. Segertiden 1,17,4. Värdet på V65 efter två avdelningar, enkronaspelet 128 kronor och på 70-öres alternativet 89 kronors värde. V65-3 som är gulddivisionens försöket med 100 000 kronor i första pris, och det startas med bil. Nummer 1 är Lord Quick och Mats Rånlund. Nummer 2 är Gaston Pride, Per-Olof Pettersson. Intressant start. Gaston Pride har ännu inte varit ute i de här tuffa gulddivisionsgänget. Nummer 3, Hasse Kalmon, Stefan Söderqvist. Nummer 4, Tom Knight, Anders Lindqvist. Nummer 5, Hans Uwe, Carl-Gustav Ulking. Nummer 6, Abby Ross, Vejo Heiskanen. Nummer 7, Joing Turf, Thomas Urberg. Nummer 8, Flower Man, Lennart Forsgren. Och nummer 9, The Big Apple, Stig och Johansson. Favorit är nummer 1, Lord Quick, till 2,70. Och andrahandsfavoriten är alltså nummer 2, Gaston Pride, som står i 2,80. Nummer 1, Lord Quick, vill inte vara med. Han håller redan på galopperar och han är borta från den här slutstriden i alla fall. Fältet släpps där. Favoriten har galopperat bort sig. Då är det snabbt utifrån. Kommer då nummer 3, Hasse Kalmon, till ledningen. Får nummer 4, Tom Knight. Och så mycket snabbt ut nummer 7, som är Joing Turf. Galopp blir det för nummer 2, Gaston Pride. Då har två av de här spelade hästarna försvunnit ur loppet. Det var lite sensationellt. Som fjärde häst följer sen nummer 9, The Big Apple. The Big Apple har utanför sig nummer 5, Hansi V. Ja, nu blir det inte något märkvärdigt tempo där framme. Man kör då, ja, vad ska vi säga om det här? Vi har faktiskt en öppning som ligger på 12,5-13. Det gick fort första biten, men nu är det klart mycket, mycket långsammare. Ut har då glidit nummer 9, The Big Apple, som glider upp snett utvändigt och får då med sig nummer 5, Hansi V. Så följer fjärde paret invändigt nummer 8, Flower Man, som utanför sig då har nummer 2, Gaston Pride. Så följer också nummer 6, Abby Ross. Favoriten nummer 1, Lord Quick, har utgått. Jag tror till och med att han fick något materialfel precis när starten skulle gå. Man kör första varvet där. Nu går det långsamt. 1,18. Alltså inget tempo alls. Stig och Johansson ses nummer 9, The Big Apple, är stark. Och han brukar inte ge sig i första taget när det är... Han kan gå den tunga vägen, men det skulle ju vara sensationellt om han vann det här loppet. Men han ser väldigt fin ut när vi har 900 meter kvar. Med nummer 3, Hasse Kalmon, i ledningen, har bakom sig nummer 4, Tom Knight, och så Big Apple på utsidan. Så följer tredje paret invändigt då nummer 7, Joing Turf. Och det är konstigt att ingen går på nu, för att det här blir ju ingen körning alls. Hansi V, andra paret utvändigt, det förstår jag att Kalle Fylking inte vill ge sig iväg ännu då. Gaston Pride, tredje paret utvändigt, ska han ta tre längder. Det här måste ju gå mycket, mycket fort till slut, för att annars så kommer kanske till och med Hasse Kalmon, nummer 3, som står i 28 gånger pengarna, kan vinna sånt här lopp. Första 500 på sista varvet gick efter 1,16, och så sticker då nummer 5, Hansi V, till attack ut i tredje spår, men det bet inte så där riktigt, riktigt bra just i det läget. Atom Knight, nummer 4, sitter fast. The Big Apple tycker jag ser tuff ut på utsidan. Hasse Kalmon har greppet. Stig Johansson rycker där bomullen. Och så kommer Hansi V. Och så är det The Big Apple. Hasse Kalmon har greppet. Men The Big Apple på utsidan. Det är Hansi V till er spår. Det blir ett bra lopp ändå. Trots att favoriten är borta. Hasse Kalmon har greppet. Och kommer också kanske att klara det här. Ja då. Nummer 3, Hasse Kalmon och Stefan Söderqvist vinner V65-3. Det var en riktig kalldörs, tror jag, för V65-spelarna. Lord Quick konstrar ju sig 120 meter före starten och är lite allmänt både ivrig och lite dum, kan man säga, och försöker faktiskt att ge sig av banan en bit.
Jag har nästan lite känsla av att han tappar käkremmen, men det går inte att se faktiskt här. För att han får ingen styrsel på hästen alls, Mats. Och här är det helt iskallt och han bara vrider ut och den här dagen förstörd. Nummer 3, Assi Kalmon, i ledningen 100 kvar. Bakom sitter nummer 4, Atom Knight, med mycket, mycket kraftig kvar. Till och med så mycket kraftig att Anders Lindqvist knappt kan hålla honom. Han galopperar också när det är en 60-70 meter kvar av loppet. Fort kommer sen nummer 5, Hansi V, men når inte fram. Seger alltså för nummer 3, Assi Kalmon, och Stefan Söderqvist i gulddivisionen V65-3. Seger alltså till nummer 3, Hansi Kalmon, i V65-3. Före nummer 5, Hansi V. Och trea blir nummer 9, The Big Apple. Oddset 28 och 44. Platserna 45, 24, 23. Och segertiden 1.15,3. Följande vinnare efter 3 avdelningar. 1, Tyko Kalmon. 14, Little Spring. Och 3, Hasse Kalmon. Nu är värdet uppe i enkronaspelet 3080 kronor och på 70-öres alternativet 2156 kronors värde. V65-4 över 2140 meter. Favorit är nummer 7, King Gwyn, som står i 3,5 gång. Andra hans favorit är nummer 11, Jimmy Fright, som står i 4 gånger pengarna. Vi har haft en omstart. Och det var nummer 1, Macking, som var för tidigt ute. Körs alltså av Ingmar Bok. Här ser vi andra hans favoriten, Jimmy Fright. Där kommer vi iväg. Snabbt fram måste jag säga att andrahandsfavoriten försöker ta sig galopp för favoriten nummer 7, King Gwyn. Galopp också för nummer 2, Adel Winner. Och det blir nummer 1, McKing, till ledningen för nummer 6, Kafir Ask. Och ut i tredje spår kommer då nummer 7, Flying Pride. Så följer som fjärde häst invändigt nummer 11, Jimmy Fright. I det tredje paret sitter sedan nummer 8, In Blanco Bank, som utanför sig har nummer 3, Sir Emerson. Vi kör upp emot de första 500 som vi avverkat där. Går då efter 18,5. Utvändigt till det tredje paret är det nummer 3, Sir Emerson. Därefter följer sedan nummer 9, Orkan är, som på utsidan av nummer 10, Television. Sen är det stor lucka ner till favoriten nummer 7, King Gwyn. Tempot där framme är relativt skapligt tycker jag. Andras favoriten sitter ju faktiskt väldigt illa till här. Anders Lindqvist sitter bakom den ledande hästen och har sedan hästar utanför sig. Det ska i så fall vara mycket tur när man kommer ut därifrån det där läget. Där kör vi första varvet som inte går fortare än 20,5. Då ger sig nummer 10, Television, iväg. Och då kanske det kanske blir lite fart på loppet. Vi börjar sista varvet där. Med då nummer 1, McKing. Nummer 4, Flying Pride. Och ut i tredje spår är det nummer 10, Television, som då drar med sig också nummer 3, Sir Emerson. Bakom Sir Emerson försöker också nummer 2, Adel Winner. Television blir alltså hängande där ute i tredje spår. Bakom ledaren följer fortfarande nummer 11, Jimmy Fright, som utsidan har nummer 6, Kafir Ask. Nu tycker jag tempot är bättre. Television går faktiskt ner där i det andra paret utvändigt. Nu är det klart mycket bättre tempo i loppet. Nummer 1, McKing, drar bra. Så galopperar andrahandsfavoriten nummer 11, Jimmy Fright, i ryggen. Det var nästan, han gjorde nog nästan det för att han hade mycket kraft kvar. Och det blir, hela fältet blir på något konstigt sätt utspritt. Och nummer 1, McKing, sticker. Och gör det väldigt fort. Television följer upp som andra häst fortfarande. Sen är det trötta hästar bakom. Sir Emerson nummer 3 har också tagit upp jakten. Så följer också nummer 4, Flying Pride. Men det är fortfarande i ledningen nummer 1, McKing. Som har greppet, ja då. Han kommer att klara av det här nummer 1, McKing, som står i 10 gånger pengarna. Det kommer att bli en säker seger med en längd ungefär. Nummer 1, McKing, och Ingmar Bok vinner V65-4. Och det här var nog en liten rensare det här också.
skräller det till igen i V65-4 genom nummer 1 Mack King, tvåa nummer 10 Television och trea nummer 3 Sir Emerson. Oddset 9,43. Platserna 25, 21, 19 och segertiden är 1,17,8. Värdet då efter fyra avdelningar, en krona spelet, 37 652 kronor, 70 öres 26 356 kronors värde. V65-5 som också dagens dubbels första avdelning, distansen är 1640 meter. Och här är det bara nästan nya hästar inom V65. Favorit är nummer 2 Miss Jas som står i 2,60. Och andrahands favorit är nummer 12 Pay Moon som står i 3,40. Favoriten nummer 2 Miss Jas, kanske lite orolig. Men en väldigt fin häst, spänstig och fin. Vaksam också, örona går fram och tillbaks. Ja, det var, de kom iväg, men det var lite såg lite undligt ut hela starten, tyckte jag. Galopp blir det för nummer 2 Miss Jas. Det var galopp också för nummer 3 Francis Sky. Det är nummer 5 Pernilla CC till ledningen före nummer 4 Altobi. Hela fältet har utspritt på en 100 meter redan. Det var många orutinerade hästar det här. Som tredje häst är det då nummer 12 Pay Moon som kommer upp. Och sen är det en liten lucka till nummer 11 Brandel Håstad. Och Brandel Håstad har utanför sig nummer 10 Ego Play. Så trycker nummer 4 Altobi på hårt och vi kör första 500 där som går efter faktiskt 1,17. Då övertar Altobi sig vid galopp för nummer 10 Ego Play. Nu är det inte så många som har gått felfritt. Nummer 4 är Altobi i ledningen före nummer 5 Pernilla CC. Så följer nummer 12 Pay Moon, bakom den är det nummer 11 Brandel Håstad och så är det lucka till nummer 2 Miss Jas, bakom den 8 EX Olina. Det är alltså nummer 4 Altobi som nu snett på utsidan får nummer 12 Pay Moon. Bakom är det då nummer 5 Pernilla CC. Så följer också Brandel Håstad och favoriterna faktiskt arbetar sig upp som fjärde häst. Första varvet gick fort, 17,5. Varande nummer 4 Altobi med andrahands favoriten nummer 12 Pay Moon på utsidan. Så följer nummer 5 Pernilla CC som fjärde häst invändigt, nummer 2 Miss Jas som på utsidan har nummer 11 Brandel Håstad. In på upploppet fortfarande nummer 4 Altobi som rycker undan. Pay Moon på utsidan försöker ännu en gång när det är 100 meter kvar. Det ser ut som Kai Videll har här under kontroll. Han sitter still. Han travar lite ryckigt där Altobi, men det är ingen fara. Han kommer att vila på till seger. Nummer 4 Altobi och Kai Videll vinner V65-5 efter att ha gjort ett mycket bra lopp tycker jag. Nummer 4 Altobi i V65-5 före nummer 12 Pay Moon. Och trea nummer 5 Pernilla CC. Oddset 5,31. Platserna 16, 17, 35 och segertiden 1,17,0. Efter fem avdelningar ser raden ut så här. 1, 14, 3, 1, 4. Värdet då 186 607 kronor respektive 130 624 kronors värde. V65-6, dagens dubbels andra avdelning, 2640 meter och favorit är nummer 2 Rodney Sam som står i 3,70. Andra hans favorit är nummer 10 Count Rasir. Alltså favoriten här, nummer 2 Rodney Sam, körs av Lars G. Edvinsson. Ett Halmstad ekipage, hemmabana alltså med andra ord. Oj, han skenar nästan iväg Rodney Sam. Oj, kan hon släppa den här starten? Ja, det gör de. Det här såg inte bra ut.
galopp för nummer 2 Rodney Sam, men han hittar benen så galopperar han igen. Och det är många hästar som galopperar utav den där starten, även nummer 3 Silantivin. Det är nummer 6 Svante Slugger som får en stor ledning före nummer 1 Quick Pay Junior. Så blir det galopp också för nummer 4 Nerotina. Som fjärde häst är det snabbt upp nummer 13 Payman Accord. Nummer 6 Svante Slugger har öppnat enormt de första 500 meterna. Han har en 20-30 meters ledning och där öppnas första 500 på lite underkant 1.18. Som femte häst är det nummer 11 Thatcher. Bakom den följer nummer 9 Boy Neville. Följer också nummer 14 som är King Express. Innanför den nummer 7 José Moulin. Då följer också nummer 10 Contra Siri. Där bakom nummer 12 Tangata Manu. Nummer 6 Svante Slugger, han håller på och knäcker hela fältet för det är en 20 meters ledning och han drar på och drar på och drar på. Vi kör första varvet där och går på 1.18. Ska vi se nummer 6 Svante Slugger, vad står han i? 28 gånger pengarna. Då skulle V65 ge mycket, mycket idag i så fall, har jag känsla av. Som andra häst är nummer 1 Quick Pay Junior som utanför sig har nummer 13 Payman Accord. Hela fältet ligger sen still. De är nöjda med det här tempot genom att Svante Slugger drar på och drar på. Han har fortfarande en 15-20 meters ledning när det är 1200 meter kvar. Nummer 6 Svante Slugger. Fortfarande. Nu har ledningen krympt. Nu är det inte mer än en kort 1,5-2 längder. Vi börjar alltså sista varvet. Där är nummer 6 Svante Slugger i ledningen för nummer 1 Quick Pay Junior som har nummer 13 Payman Accord på utsidan. Så följer nummer 8 Rembrandt Roy som utanför sig har nummer 11 Thatcher. Nästa par invändigt nummer 7 José Moulin som utanför sig har nummer 9 Boy Neville. Så följer Nerotina. Attacker på nummer 12 Contra Siri. Payman Accord har svårigheter. Men Svante Slugger drar på bra. Så ger sig också Thatcher iväg ut i tredje spår. Men Svante Slugger fortfarande en längs ledning. Tycker inte de närmar sig så mycket där bakifrån. Första 500 på sista varvet där går fortfarande under 18. Han håller ett bra tempo. Och man ser att de har svårigheter bakom där. En som ser mycket bra ut, som glider ut i spåren nu, långt, långt ut, är nummer 11 Boy Neville, eller nummer 9 Boy Neville. Så också nummer 1 Quick Pay Junior ut till attack på utsidan. Hela klungan är bakom den hårt dragande nummer 6 Svante Slugger. Det är nummer 1 Quick Pay Junior. Och så kommer de bakifrån också med Contra Siri. Och det är och hela fältet är Contra Siri som är långt ut i banan. Och så ännu längre ut kommer nummer 12 Tangata Manu. Och Tangata Manu nummer 12 kommer att få greppet. Nummer 12 Tangata Manu och Stig H. Johansson avslutar veckans V65 och jag tror att det blir stora pengar. Nummer 12 Tangata Manu avslutade veckans V65 före nummer 10 Contra Siri. Trea nummer 8 Rembrandt Roy. Oddset 9.29. Platserna 23, 18, 46 och segertiden blir 1.17,1. Kombinationen 4-12 på dagens dubbel ger oddset 58.55. Omsättningen var 3 913 050 kronor. Så har vi den rätta V65-raden. 1,